Ja, jag heter Maud Eriksson och jobbar på Region Västerbotten. Jag jobbar med infrastruktur. Och som Lena sa tidigare så har vi ju ett regeringsuppdrag. Region Västerbotten har ett regeringsuppdrag att som länsplaneupprättare ta fram en trafikslagsövergripande infrastrukturplan för hela regionen. Och en länstransportplan, det kan man egentligen säga att det är Västerbottens läns gemensamma styrdokument för hur den strategiska inriktningen för länets transportinfrastruktur ska se ut de kommande 12 åren. Alltså vilka investeringar ska göras och så vidare. Den förra planen, den började löpa år 2014 och löper på till 2025. Den nya planen, den kommer att gälla från 2018 till 2029. Så det är alltså ett lapp på planerna. Planen revideras vart fjärde år för att bocka av vad man har gjort och hur man ska gå vidare. Länstransportplanen den ska vara trafikslagsövergripande, vilket innebär att den inkluderar järnvägar, vägar, flyg, gång- och cykelväg och kollektivtrafikåtgärder. Planen tas ju fram som ett uppdrag från regeringen, som jag sa från början. Och då ska planen, för det första så ska den uppfylla de transportpolitiska målen, funktionsmålet och hänsynsmålet. Men sen så fick vi också ett inriktningsdirektiv från regeringen i våras där de talar om vad de tycker är extra viktigt att satsa på under den kommande 12-årsperioden. Och där vill man ju se att man har en övergång till ett fossilfritt samhälle. Bostäderna är väldigt viktiga så att man ska kunna visa på hur infrastruktursatsningarna, vad de har för effekt på bostadsbyggandet. Att till exempel genom att bygga en Norrbotniabana kan man på så sätt få fler bostäder. Eller genom att fixa till 363 så att det blir bättre att pendla. Kan det göra att det blir fler bostäder byggda i det stråket? Hela den här planen har ju tagits fram i nära dialog med de som är trafikplanerare på era kommuner. Vissa av er tror jag kanske sitter här också. Och det som hur vi har gått tillväga då, det är att vi har dels haft dialogmöten. Sen har kommunerna fått skicka in det de upplever är en brist, där de beskriver vad som är problemet och hur man skulle kunna åtgärda det. Utifrån det så gör vi en kalkyl på ungefär vilka kostnader som det kan komma att röra sig om. Och så sen är ju såklart alla anspråk är mycket, mycket större än vad vår budget är. Så att då har politiken dels gjort en fördelning att vad de tycker är viktigast, alltså, eller vad vill satsa ungefär inom vilka områden. Sen har alla inspel kategoriserats utifrån, är det cykelvägar, är det kollektivtrafikåtgärder, är det väg och järnväg, är det längs statlig väg eller är det längs kommunal väg. Sen sker en inbördes prioritering där som egentligen också bygger på en systemanalys som har gjorts inom Region Västerbotten tidigare. De planeringsramar som vi har fått delat för oss under perioden 2018 till 2029 är 919 miljoner. Det kan låta ganska mycket, men slår man ut det så är det ungefär ett snitt på 77 miljoner per år. Och även det kan ju kanske låta mycket om man bara tittar till en summa. Men om man då till exempel ska fixa till en, vi kan ta 363 som ett exempel och vill bygga om den och kanske få till lite mitträckesåtgärder och så vidare, så räcker det inte speciellt långt. Att för 100 miljoner så kanske man kommer sig till Hirsjö. Och då har den ju ändå ätit upp mer än ett år utav period, eller vad ska man säga, utav resurserna. Så att det är ganska hårda prioriteringar. Men för den här perioden så har vår politik tyckt att det som ska prioriteras är ungefär 40% på väg och järnväg. Sen har vi faktiskt fått bra mycket mer på gång- och cykelväg. Där det är ungefär 20% av budgeten som ska gå till det. Och likadant kollektivtrafikåtgärder har fått betydligt mer. Och det tycker vi är positivt. Ska jag ta upp mer? Jo.
Vi vill ju ha en bra dialog med kommunerna, och vi vill ju att det kommer in sånt som ni upplever är brister när ni planerar. För till exempel gång- och cykelvägar är ju sånt som vi kan medfinansiera. Och det är också sånt som vi har tänkt att försöka få in så mycket som möjligt i slutet av planperioden. Och vi har tagit fram en mall där man kan fylla i, och det kan ni också prata med era trafikplanerare om. Vart är problemet, vad man skulle kunna göra för åtgärder och vilket problem ska de här åtgärderna lösa. För tanken är att vi ska försöka få en mer rullande planering, så att förut har det varit lite grann att vi har fått in och så har det legat i en bruttolista. Sen när man väl ska göra den har kanske vissa saker redan blivit gjorda under tiden, så att den verkligen är aktuell hela tiden när man tittar över den här. Ja, men är det här? Sen kan det ju ändras också. Att vi säger att Umeå kommun kanske har tänkt att bygga ett nytt bostadsområde, men av någon anledning blir det överklagat och den cykelvägen som de kanske ville ha bidrag till är inte aktuell. Och då får vi göra en omprioritering och så kanske ett annat objekt som kommer in före medan man väntar på att planerna ska bli klar för det första objektet. Ja, det var väl kanske det jag ville säga.